Ja, kanske inte ändå. Nummer 32 där i spjut. Dag Wennlund gör i femte omgången 82-72 och tar den tredje finnen. Och här är sista kastet. I sjätte. Och han landade långt, långt, långt borta. Och långt ute vid linjen. Precis innanför markeringen. Och han blir jättelycklig. Och är det kanske inte ett sånt där nästan historiskt finkampskast, en som i tävlingens sista eller näst sista kast tar hela högen av motståndare och går upp till ledning med 87 meter, ja. 87 meter på Wennlund och ledning och seger från ett ganska hopplöst läge som det sågs ut. Och då skulle Sverige klaras undan med 10-12 i den här grenen. Vilket mera liknar de ursprungliga tipsen. Ett segerkast i spjut ser vi i repris igen. Och en segerglädje. Och en längd som är till 87 meter på Dag Wennlund som vinner spjutet med det. Och går förbi Marcus Finland som var tvåa med 86-66. Blom Finland 85-30. Och Rätty Finland 81-98 följer närmast. Lundmark och Låse under 80 meter. Det är 12-10 poäng till Finland. Och efter fyra grenar 45-43. I'll be back.